My wife did. Du, nu ska det bli nya avsnitt också. Ett av Simpsons och ett av Family Guy. Glädjen bara lite nedsolkad av att jag sjunger ett nytt bidrag i Alternativmelodifestivalen där mittemellan. Ja, film! Just det, film ska vi också ha. Ett actionäventyr om ett par korstågsriddare som får i uppdrag att eskortera en flicka anklagad för att vara häxa och beskylld med att vara orsaken till pesten som drabbat landet. Nicolas Cage och Ron Perlman är med i den. Season of the Witch kommer 9. Just nu passar det att lyxa till det. Lite extra. Eftersom programmet presenteras av oss på Lönneberga. Friheten att läsa, skapa, organisera och dela. 8 tum skapar glädje var du än är. Nya Samsung Galaxy Note 8.0. Nu finns Natria ekologiska gödsel som en komplett serie för hela trädgården. Organisk, miljövänlig och kravmärkt. Natria från Biogarden. Snäll mot jord, växter och människobarn. There's anything that you want. Just ask for it on sports. With Gatsby, anything can happen. Mr. Gatsby, exactly who are you anyhow? Den store Gatsby. Biopremiär 17 maj. Nu är det chockpriser på Elgiganten! OVH Nordica glassmaskin för iskalla 299! Gäller endast imorgon på Elgiganten! Tja, det här är Adrian Lux. Snart släpper jag min nya låt Damaged och det vill jag och TV6 fira. Jag och TV6 bjuder dig och din polare på en fet dag på Gröna Lund när jag spelar. Du får fritt inträde, åka allt gratis, hänga med mig backstage och avsluta dagen med att se min spelning på Grönan från den bästa platsen. För mer info och för att tävla är det bara att gå in på tv6.se. Vi ses! Det är ordet han använder mest. No. Yeah, no. Have a little hat and or wig party. When is it? Friday. I'm out of town. Men det här ordet... Yes. Kan förändra hans liv. You have to say yes to everything. Exactly. You ever had a Red Bull? I never had a Red Bull before, but I had a Red Bull last night. We should get a Red Bull. Okay, that'd be really fun. That sounds Red like... I think I'd really... Yes Man, torsdag 21.00 på sexan. USAs vassaste tatuerare gör sig redo för att tävla. Which one of you is the best? I en ny serie. I'm like freaking out over here. Som sätter sina spår. There's a lot of pressure on you to perform. So... Perform. Endast den bästa. I can't tattoo her. He was not interested in doing what I wanted. Kan vinna. Machines down, time is up. You have the best ink. Best ink start söndag 26 maj på sexan. Ett nytt Simpsons och ett nytt Family Guy. Och så en ny film efter det dessutom. Season of the Witch. Ja, vissa kvällar är bara perfekta.